Hej, jag heter Kent Rishag. Byggnaden bakom mig här, det är huvudkontoret till Svensk Bilprovning. Nu undrar ni säkert varför vi står här. Det ska jag tala om för er. Det är nämligen så här att Svensk Bilprovning, de har gått ut och sagt att de har stått för trafiksäkerheten sedan 1963. Vad de inte har sagt däremot, det är att deras trafiksäkerhet upphörde den 15 maj 2015. Och det här är en del av bevisningen till det. Och nu skulle vi gå över till nästa ställe, så det är bara att hänga med. Det här är Svensk Bilprovnings besiktningsstation för tunga fordon. På en liknande station fast uppe i Lycksele och Sorsele besiktas ett speciellt fordon som ni ska få se alldeles strax. Ja, det handlar om den här fordonet som står bakom mig här. I Sorsele, maj 2015, så besiktas den här bussen. Och bussen fick då några antal tvåor när det gäller ojämna bromsar. Det var väl någon bromsklocka som inte var okej och lite sådana saker. Och dessutom så fanns det omfattande rostskador i bussen. Men det skrev de bara upp att det var bra att veta att det var rost i barkarna. I själva verket var det stora hål i ramen i den här bussen. Däremot så att man ju ställa en tvåa på en vindrutetorkare, det var viktigare än att sätta en tvåa eller helst körförbud med tanke på den omfattande rostskador som finns i den här bussen. 2016 så besiktades bussen om igen och då uppdagades alltihop. De här rostskadorna som finns här bakom. Och då kontaktades Tommy Persson som är chef för Svensk Bilprovning uppe i Mellannorrland. Och ett beslut fattades att bussen skulle då för inspektion till Svensk Bilprovning. Och en chefstekniker kom då och kontrollerade de här skadorna på bussen. Och den filmen ska ni få se nu. Så. Ja. Vet du vem han är? Och vet du vem jag är och vem du möter? Nej, det vet jag inte. Då kanske ska presenteras nu då. Ja, okay. Vem har du pratat med? Du har pratat med stationsledaren på den här stationen, eller hur? Ja, det har jag gjort. Ja, Rona. Ja. Ja. Och då var det, och det här är på uppdrag från han Tommy Persson som är chef för stationen i Sorsele. Sorsele, stämmer det. Så har det börjat liksom? Yes. Mm. Och jag har varit lite inblandad för att skulle se på det här ärendet. Liksom. Men man får ju ta kunnigt till station så får man titta. Ja. Man måste ju se vad som har hänt. Yes. Så säger jag alltid. Mm. För att skicka bilder som du säger, det är inte så lätt. Så vissa såg att det var hål så. Och då är jag då Morgan Isaksson på huvudkontoret som ligger bakom Kista. Mm. Som är ansvarig för kontrollbesiktningen, så instruktionerna. Så har vi Roger här som du får berätta lite om sig själv. Vem är du här och vilken roll du har? Jag är kvalitetssamordnare. Okej. På den här stationen. Jaha, på den här stationen? På den här stationen, ja. Okay. Han jobbar på den här stationen. Okay. Så varje station har en person som håller på med kvalitetsfrågor. Ja, precis. Som ska vara extra kunnig och så att vi verkligen jobbar med kvaliteten. Det är ett krav för att hålla på med besiktningsverksamhet. Då ska man ha kvalitetssystem och uppföljning. Och gör man fel ska det kunna vara en undersökning, åtgärd så det inte upprepar. Och du vet sådana här ISO-normer och grejer. Ja. Så ligger det till. Ja. Så att det här är inte så svårt att bedöma. Nej. Nej, jag har ju min slutsats klar. Imorgon? Ja, nej. När det gäller det. Har du gått igenom protokollet så förra? Jag har inte gått igenom någon protokoll. Jag såg på bilden. Du såg den bilden, men den var ju inget bra. Den kom till kundtjänsten, var väl därför inte låg i det här systemet. Precis. Så någon historik direkt? Det har jag här. Vi går börja med det. Se. Här är besiktningen i Sorsele som gjordes i maj då, förra året. Just, precis. Då hade den gått 97 000, nästan 98 000 mil. Parkeringsbroms och bromsverkan, andra axeln på fordonet högre funktion. De har bytt lite bromscylindrar, regn och klockor ser jag där. Styrled, styrlänken mitt i båda sidor glapp i styrningen, det kan vi titta på. Strålkastare, reflektor fram höger skadad. Torkarblad från vänster skadad. Och färdbroms, slaglänsreserv, första axeln på det är ju slag den här reserven på den här stången som man trycker på bromsarna.
Precis. Och så bra att veta, rambalk bakom andra axeln på fordonet. Båda sidor rostar ett. Rambalk, andra axel, rostangrepp. Och Så någonting har de har åtminstone varit här och gjort någonting och tittat. Det står ju här. man har ju uppmärksammat. Ja, det är överens om. Ja, det är överens. Ja, någon har sett någonting. Ja, precis. Om man till och med skrivit upp det som det ska vara värt att veta för den som äger bilen. Precis. Och så var han på Lycksele då och gjorde en efterkontroll. Så, och då tittar de bara på de här punkterna. De tittar inte på det här bra att veta. Nej. Och det är därför det står här, bra att veta. Det kan det här är automatgenererad text. Det kan finnas information om bra att veta. För vi vill ju som att den som äger fordonet eller har den eller ska veta att det finns begynnande rost. Precis. Det är därför den står. Så där har den stått i mer än 10 år. Så det är inget nytt. Utan, Och det är ju det här papper jag har sett bara. Det är ju det här han visar mig. Va? godkänd. Jag är godkänd och allting hej och hå. Ja. Den första såg jag aldrig. Det visade han aldrig upp. Regelverket att bedöma rambalk, alltså det är betydligt tuffare krav på en rambalk jämfört med en sidobalk i plåt på en bil. Det är ju bärande. Snävare, det är ju självbärande karosseri på en bil mer, men det är tuffare i bedömningen. Till mindre rost på en rambalk jämfört med en sidobalk på en Volvo exempelvis. Enligt reglerna då från Transportstyrelsen. Är det någon som har varit banka vidare här då? Nej, jag gör inte. Det är mycket skit här också. Sen är det mycket svällrost. Om man tar en sån här rostfråga som du sätter det som ligger i ramen, så ofta som exempel har du 1 millimeter plåt, men den sväller kan den bli nästan 4. Tar du en 2 fjädersäte med Volvo, den kan bli 5-6 millimeter tjock. Sen är det knacka på den. Det blir som ett skikt så här av hur det blir då. Ja, det blir kex. Det blir som ett kexchoklad, till slut. Jag provar nu. Ska vi se här. Hur går det här framme? Du bara titta här. Det finns ju fan ingenting kvar här då. Jag har ju på ljudet, det är som det... Du hör här. Om vi gör så här nu säger du. Ja, precis. Alltså det här är en indikator. Ja. Om du bara gör så här, jag ser ju direkt med ögat. Det är bara skit. Ja. Det var lite bättre. Här är bättre. Här kan man ju se de här tjocka flingarna. Vi kör upp den här så slår vi i taket. Det är så här. Aha. Vi kan höja hela golvet man kommer upp på. Ja, det visste jag inte om. Det var något nytt. Du kan ju se vad jag menar. Det är så här det blir. Det blir som alltså... En viss bärning har ju. Ja. Men det blir som kexchoklad. Precis. Och till slut, det är sånt här vi ska upptäcka när vi besiktar ett fordon. Du skulle också tänka på att den här bussen kördes från Sundsvall ner till Stockholm i det här skicket. Ja, den här bussen är livsfarlig. I med den här undersökningen som ni såg så skrevs ett protokoll av den här besiktningschefen Isaksson. Det protokollet vägrar då Svensk Bilprovning lämna ut. Det vill säga marknadschefen Maria Sandström Andersson. Svensk Bilprovning med vd Benny Örnefors i spetsen och hans vapendragare Maria Sandström har ju valt att lägga locket på när det gäller den här historien. De anser ju inte att de gjort något fel. Och det känner jag att det är lite mer skrämmande att säga så än den här missen som han besiktes. Mannen gjorde uppe i Sorsele. Och nu ska ni få se en film från Scania, verkstaden i Södertälje. Ska ni få se vad de tycker och tänker om det hela. Det finns ju fan ingenting kvar. Det måste ju... Men det är ju huvudvarken. Det är helt... Nej, hela vägen fram också. Det är... ända hit. Det man ser i... Ja, det är ju nästan ända fram till kofferten. Eller bagageutrymme menar jag. Det är all upphängning till bakaxel och allting löst. Det är löst, eller vadå?
Ja, han kommer ju släppa till slut. Ja. Jag skulle inte åka meter på vägen, men nej. Jag ser längst ut. De besiktningsprotokoll som jag har fått fram i efterhand då. För jag har ju förstått att det var ju papper som saknades när jag fick den här 2:an då, va? Då beställde jag ju då alla det jag kunde hitta då. Och det fanns anmärkningar, rost och balkar tidigare också. När bussen var nere i södra Sverige. Hur länge sedan är det då? Det var 2015 var ju det här när Linus hade bussen. Jag gissar på att det var 2014. 2013. 3-4 år. Men jag tycker det ser ännu äldre ut, ja. Det finns ju fan ingenting kvar. Nej, det är ju byte balkar som gäller om man ska få ihop något. Ja, de övre fästena eller släpper ju dem nu vid tvungen att få en riktigt tvärnit. De övre fästena, släpper de om jag tvärnitar? Ja, du vet, då vrider du axeln. Ja, Och de sitter högst upp. precis. Det är ju risk att det släpper. Ja, varför inte? Ja, det är förmodligen mer om man knackar med så kommer det mer, vet du. Det blir ännu mer om man börjar banka i. Ja. Den är så jävla svullen överallt så det är... Jag vet inte bara på det nu. Ja, det är verkligen omfattande. Har ni sett någonting som är värre än det här? Eller? Nej, inte rostfritt. Det här på en buss. Det här är det värsta du har sett, eller vadå? Ja, det här var nog... Verkligen. Ja, ni hörde ju själva. Mekanik där på Skåneverkstaden i Södertälje säger att han skulle inte åka en meter med den här bussen. Han säger också att bägge axlarna där bak i bussen skulle släppa vid en tvärbromsning. Och man hör en professionell mekaniker säga så, då förstår man ju hur allvarligt det här är. Det här är ju livsfarligt, det här är en dödsmaskin vi sitter i just nu. Och skulle nu bakaxeln släppa under färd på en väg och i samband med ett möte med flertal bilar. Det förstår ni ju själv med ett fordon som väger 20 ton i totalvikt. Vad som händer med den. Det blir redan dödsmaskinen. Den krossar allting till sin väg tills den stannar. Och vi behöver inga fler trafikdöda eller skadade. Vi behöver inte några fler sådana här olyckor som hände uppe i Sveg med den här bussen. Där några ungdomar tyvärr dödades. Den statliga bolaget Svensk Bilprovning har ju med sin grova tjänstefel utövarna som de har gjort. Det är alltså grov försummelse. Gjort det möjligt att sälja sådana här fordon. I och med att de har klantat till sig med besiktningen. Då har då säljaren lyckats dölja de här felen. Bara det är ju ett brott. Och trots det, trots att man har uppmanat Svensk Bilprovning, då pratar jag om Örnefors och Maria Sandström om det här. Så lägger de bara locket på. Det är ett statligt bolag. Här lägger man bara locket på. Inga problem alls. Så nu undrar jag, när ska du, herr Örnefors, som är vd över Svensk Bilprovning, ta ditt ansvar? Samma fråga ställer jag också till marknadschefen Maria Sandström Andersson. Sedan undrar jag också, när kommer Johan Langnäs, den här juristen som håller på med det här ärendet, när ska han få de här protokollen av er som är skriftlig bevisning i rättssak? Istället för att ni har skickat ett sammandrag, någonting som
som inte vi har krävt överhuvudtaget. Utan vi vill gärna ha det protokollet som den här besiktningschefen Isaksson har skrivit, och det skickar han inte till oss. Det här handlar om ett förtroende. Och det här är ett förtroende som jag har missbrukat fullständigt. Speciellt när det gäller ägaren till den här bussen. När det gäller mig. Det gäller oss, den här juristen Johan Langnäs. Och flertalet bilister som kommer se den här filmen. Och jag kan väl säga så här, att min nästa besiktning som jag gör med min bil kommer inte ske på Svensk Bilprovning. Nej, det finns andra bolag att vända sig till. Där jag känner mig betydligt tryggare. För trots allt, det handlar om ett förtroende. Och jag hoppas faktiskt att det är fler än mig som kommer göra det här. Vi kommer vända oss till andra bolag och få våra fordon besiktade på ett schysst sätt. För det här är helt under all kritik. Det här är en skandal ute dess like. Att låta en sån här dödsmaskin rulla på våra svenska vägar. Speciellt när vi håller på att prata om nollvision och sådana saker när det gäller dödsolyckor. Då är ni absolut inte med i den leken, det kan jag tala om för er. Och det är det här jag grundar mig på. Att ert tankesätt och ert sätt att måla upp att ni har ansvar för trafiksäkerheten sedan 1963. Det gäller inte längre. Det är bara tom prat i och med att ni släpper det här. Jag har inte så mycket mer att säga om det. Tack för mig.